Ja, jag läste igenom uppgiften ordentligt och sen gör jag ett antagande. Jag bestämmer att Sven ska ha x kronor och Victoria ska ha 15% mer och då blir förändringsfaktorn 1,15. 1,15x. Sen lägger vi ihop det hela, då ska det bli 75 250. Sen löser man den ekvationen och då har jag räknat ut Svens, vad han har. Sven har 35 000 och Victoria har ju då skillnaden 40 250. Och om man tar skillnaden mellan de här två och delar det med två så får man ju fram vad Victoria ska ge Sven. Viktigt tycker jag när man har prov, speciellt att när det är en problemlösningsuppgift med text, att man då skriver ett långsvar så att man kontrollerar att man verkligen har svarat på rätt saker. Så Victoria ska ge Sven 2 625 kronor.